Hej, jag heter David. Jag heter Melke. Och välkommen till 24 dagar med Sportfiskeskolan. Ska vi kolla vad tomterna kommer med idag? Ja, det tycker jag. Är det inte en Pen Warfare? Jo, det är det. Vilken skön rulle. Det är en väldigt mångsidig allround-rulle som kommer till ett överkomligt pris. Du kan även fiska till havs med den och även trolla med den. Så du får liksom 1-2. Den kommer i tre olika storlekar. Och den kostar ungefär 1200 kronor beroende på storlek. Så vad man kan säga om det här är att vill man inte lägga för mycket pengar på rullen, om man ska till exempel ut och havsfiska eller trolla, så är det här en rulle för dig. Det var allt av dagens avsnitt. Syns imorgon!